vi kör va, Besart? Valborgs mässoafton och allsvensk fotboll. Ja. Faktiskt. Så är det. HIF tar emot GIF Sundsvall den här kvällen på Olympia. Och som ni ser så har jag inte Thomas Nilsson, HD:s expert, med mig. Utan Anton Wede, yttermittfältaren i HIF. Anton Wede som är skadad baksidan lår. Bristning som kom i matchen mot Halmstad för några omgångar sedan. Anton Wede, du har tagit dig ner från Falkenberg, för det är fortfarande där du bor, va? Ja, jag flyttar hit nu nästa vecka här, så det har varit lite pendling från Falkenberg och hotell här någon gång ibland, men det är inte jättekul att bo på hotell i längden, så det blir nog bra att flytta ner hit snart. Och i Falkenberg har du din tvillingbrorsa Karl, Kalle Wede, som är några minuter äldre än dig. Ja, 7 minuter, ja. Det är han som är storebrorsa. Och ni mötte ju varandra tidigare på säsongen här nu, innan du blev skadad, när ni hade Falkenberg här hemma och ni två var huvudfigur i den matchen. Den slutade 0-0, men hur var det att mötas sådär? Ja, jag fick den frågan några gånger efter matchen där och det var såklart speciellt, men det var mycket så inför bara. Sen när man väl gick ut och spelade så var det som, det var ganska lätt att fokusera på det man skulle göra, och det är väl ändå tur att det är så att man kunde spela ut ändå utan att tänka på det. Men det är klart, efteråt så var det väldigt speciellt. Det är inte ofta det händer. Nej, det var väl första gången, va? Ja, i tävlingsmatch. Vi har faktiskt mött i träningsmatch en gång på två år sedan. Men tävlingsmatch, det är lite skillnad också. Ni är ju tvillingar. Det betyder att ni är väldigt tajta, förmodar jag. Ja, så är det ju. Det är väl klart att vi känner ju varann riktigt bra, så det, jo, absolut. När vi pratade i telefon, du och jag, igår, och jag kollade läget med din skada, så uttryckte du ganska roligt, tycker jag, med din skada, att du är orutinerad på sånt här. Du är orutinerad med skador. Ja, alltså, jag har nog inte varit skadad på 2 år här, så allt har bara flyttat på bra här. Och tidigare så har jag egentligen bara haft lite små skavanker på 2 veckor eller något sånt där. Så ja, jag är lite orutinerad, så det är ändå bra att man är det. Men jag måste ta väl hand om den här också. Och när det gäller baksida lår så brukar det vara så när det är en bristning att man inte känner någonting och så smäller det bara till. Då var så för dig i matchen mot Halmstad? Ja, alltså det var, benen kändes pigga och allt kändes bra. Sen tar jag emot bollen och gör en rush i straffområdet, tror jag att det är. Och så knäpper det till bara från ingenstans. Så det gör inte ont, men det tog ungefär en halv minut och så började det göra riktigt ont efter sen. Så det var lite konstig känsla faktiskt. Och då hade du hunnit göra mål också? Ja, precis. Jag var faktiskt nära i mål igen där på underskadan, så det hade varit skönt att sätta den innan skadan där. Och för alla som undrar, såklart, när vi nu har Anton här, är ju hur är dagsformen så att säga i baksida lår? Jo, alltså jag har fått så mycket kondition och så nu. Och så har jag låtit till läka här ett tag. Så det känns mycket, mycket bättre nu än vad det gjorde första veckan här. Och då var det väl egentligen bara att sitta och ta det lugnt på cykeln och så. Men nu, det känns bra att kunna jogga nu. Och ja, jag får öka det successivt här. Så får jag köra mycket, mycket styrketräning. Så det känns ändå bra, tycker jag. Gör det ont fortfarande? Nej, ingen smärta alls. Utan det är en liten blödning som är kvar här. Och skulle jag göra ett rejält ryck här nu och gå ut i matchsituation till exempel, så är risken väldigt stor att jag sliter upp den igen här. Men de senaste rapporterna, när du hade undersökning här om dagen, de säger att läkningen går som den ska. Ja, precis. Det är ingenting som har gått dåligt på vägen här, utan det,
Det har lagt på bra och det känns ändå bra att veta det. Hur tycker du att tiden har varit så här långt i HIF då, bortsett från skadan? Jag kom in snabbt i laget här. Började lära mig känna grabbarna i laget. Jag kände ju ingen här innan jag kom, så tyckte det gick lätt att komma in i laget. Plus att jag fick ju starta, jag har ju fått starta alla matcher här och det underlättar ju givetvis att komma in i spelet mycket bättre. Och tyvärr så kom skadan lite olagt när jag faktiskt kände mig lite på gång där ett tag. Så det var, ja, det var synd, men det är så det är i fotboll också. Och just det att den kom när den kom och att den tar sin tid att läka betyder att du kommer att missa derbyt också. Vi ska snacka mer om GIF Sundsvall alldeles snart, men derbyt på söndag borta mot MFF. Det är en match alla vill spela här nere och du tvingas se den från sidan. Ja, tyvärr. Det är absolut inget roligt att missa en sån match. Den är ju lite extra utöver alla andra här, så att det är klart jättetråkigt, men man får väl helt enkelt bara acceptera läget som det är och ta det därifrån och inte älta det allt för mycket. Du pratar ju också om att du har fått spela alla matcher fram till skadan, och det var ju så att hela vägen egentligen under det här året på försäsongen och i alla matcher så har du varit en av de spelarna som fått allra mest förtroende av manager, tränare Henrik Larsson. Ja, har det gått oväntat bra för dig? Ja, som du säger så har jag fått spela mycket och det underlättar ju verkligen. Och det gör ju också att man får, ja, man växer mer och man blir ju bättre under tiden och känner att man, det har ju med självförtroende att göra också. Att kan du göra grej och kanske misslyckas, men när du ändå får fortsätta spela och så gör ju det att man går ju framåt väldigt mycket, absolut. Så det har betytt mycket. Ni började med 2-0-0 matcher, sen två segrar. Ja. Och sen då IFK Göteborg senast. Det var ingen rolig historia för alla rödblåa. Och du såg matchen från läktaren. Vad kände du där? Ja, det kändes som... Ja, det var nog bland de sämre i Allsvenskan i år, tyvärr. Det kändes som oturligt med 1-0-målet där till Göteborg. Och efter det så får ju de en otrolig energi och nästan kör över oss i 20-25 minuter där. Sen har vi lite... De gör ju ett mål till på straff också. Så uppförsbacken är ju rejäl inför andra halvlek. Och det lyckas liksom inte komma upp därifrån. Så det var ingen... jättematch, men det är ju bara att glömma den nu när det är så tajt matchschema och fokusera på den här snabbt just. Så det är så det funkar nu. Hur är det här att ha tre matcher på en vecka? Det är ju inget vanligt schema i Allsvenskan. Nej, det har jag väl ungefär 2-3 gånger ändå per år här. Så personligen så har jag ju lärt mig att kunna hantera hur man ska tänka så efter matcherna och dagarna emellan där blir lite, man får nästan tänka till lite extra där, att man måste verkligen vila och göra allt rätt och så. Så det är väl, då brukar det funka för mig och säkert för de flesta med, men det är klart, det tar ju på kroppen efter sista dagen, efter sista matchen där på veckan. Men samtidigt väldigt roligt. Ja, det är ju matchen man vill spela, så att det är ju roligare att spela matchen och träna. Mm. Så är det. Och så är det GIF Sundsvall här nu. En trepoängsmatch. Ja, alla matcher är trepoängsmatcher. Men det här är en match som HIF ska vinna. Ja, så är det ju. Det är hemmaplan här nu. Och jag hoppas nästan lite på samma matchbild som mot Norrköping här. Att man att det är stabilt och målen kommer framåt. Och absolut inte släppa till något bakåt. Så... ungefär den matchbilden som det var mot Norrköping hoppas jag på idag. Ja, mot Norrköping gick det ju väldigt bra. Då var ni å andra sidan helt överlägset jämfört med tvärtom då mot Göteborg. Ja, men det känns ju som det är två helt olika. Det är lite det här med konstgräslag också när de kommer hit, speciellt första halvlek, att det är en ovana där. Och jag tror det här är Sundsvalls första match på riktigt gräs här och det... Jag hoppas att vi utnyttjar det här speciellt i första halvlek innan de hinner komma in i det. Det talar för er?
Ja, verkligen, så är det. Du, det här med att spela fotboll på Valborgsmässoafton då. Valborgsmässoafton och så motståndet GIF Sundsvall som ju... Jag ber om ursäkt för om någon tar illa vid sig, men det är ju inte det publikdragande laget nummer ett om man säger så. Nej, det är ju lite som du säger här. Och, men det är väl egentligen bara hoppas att det kommer lite publik här ändå och att, ja, att de får ha lite roligt efteråt bara och ta matchen först. Har du spelat på Valborgsmässoafton någon gång? Nej, inte vad jag kan minnas. Det tror jag inte i alla fall. Laget då har jag fått här nu. Vi ska ju bolla det med Anton också om vi tittar på det. Det är Per Hansson i mål givetvis och en backlinje från höger med Emil Kraft, Viktor Paulsson, Fredrik Hellstrup Jensen och Jerry Oronen. Precis som mot IFK Göteborg, precis som vi är vana att se det. Men sen är ju Anton Wede skadad också nu. Och dessutom Lalavele Atakora borta på andra kanten. Ja, ni brukar ju alternera ni två. Det gör ju att det har varit frågetecken och funderingar och spekulationer kring hur ska HIF ställa upp. Men så här ser det ut nu då. Alltså Mattias Lindström på högerkanten, han startar ju också senast mot IFK Göteborg. Precis som Johan Mårtensson. Men Henrik har valt nu att sätta ner Astrid Ajdarevic på mittfältet i en position som är hans normala, naturliga position. Och det ska bli väldigt, väldigt intressant att se vad han kan göra där. Han går in då istället för Darijan Bojanic som inte spelar från start. Vänsterkanten Emma Boteng in för första gången från start då i år. Och så framåt Robin Simovic som nu har gjort två mål. Han gjorde i mål senast mot IFK Göteborg. Och Jordan Larsson kommer tillbaka in igen. Han fick ju inte spela alls mot IFK Göteborg senast. Där har ni hela elvan. Anton, jag vet att du hade också funderat på hur faktiskt skulle se ut för er idag. Nu har du det framför dig. Ja. Hur tror du att Henrik har tänkt här? Jag tror väl han vill ha kvar yttrarna i alla fall och inte ta ut någon in i mitt fält där på en ovan position. Och sen så får Astrid gå ner och spela mittfält där här som han har gjort tidigare också. Inte här, men det ser bra ut. Det är lite nytt lag här också så framåt sett. Så det ska bli kul att se vad som händer. Om jag tolkar dig rätt här nu, rätta mig om jag fel då, så är du inte förvånad över att Henrik då väljer att inte sätta ut Bojanic på en kant utan hålla yttrarna som yttrar och ja, in i mitt fält där inte gå ut som ytter då? Ja, jo, men det ser ju ut så att de som är vana att spela på sin position här spelar ju på sin position i stort sett här. Så ja, det är ju rätt tolkning. Och framåt då, Jordan Larsson, Robin Simovic. De har inte haft jättelätt tidigare under matcherna när de har spelat ihop. Vad tror du om deras möjligheter den här kvällen? Jag tycker de hade några matcher på... Jag vet inte hur många de har haft i Allsvenskan här nu. De hade några på försäsongen. Jag tyckte det såg riktigt intressant ut. Båda gjorde mål dessutom. Så jag hoppas det samarbetet kan fortsätta här. Så det hade varit riktigt bra om båda kan ge mål också. Så få igång både målskyttet på Jordan också här. Robin har ju gjort lite här. Men det är det vi får hoppas på. Anton? Du ska få springa iväg nu för du har en sponsorträff nu. En sista fråga till dig bara. När tror du att du är tillbaka i matchspel igen? Ja, det är svårt att säga. Jag har varit borta i 2,5 veckor nu ungefär. Och jag hoppas det skulle väl ta 4 till 6 veckor. Så ja, 2 veckor någonstans där så hoppas jag kunna gå max i alla fall. Men jag får lyssna på sjukgymnasten också och säga, så det inte blir för bråttom här heller. Så. Får vara lite försiktig också. Skynda långsamt. Ja, och jaga inte för snabbt upp till sponsorerna nu. Nej, tack så jättemycket för att du gästade mig. Tack. Anton Wede alltså. Ja, han uttryckte det också lite komiskt faktiskt. När han sa det att jag jobbar ju hårdare nu än när jag spelar. Ja, dels här då och sen iväg på ytterligare träff nu då. Intressant alltså detta med laguppställning. Jag vill kommentera det lite ytterligare för att vi... har ju ifrågasatt Astrid Ajdarevic
när han har spelat som anfallare. Han har inte fått ut sin kapacitet. Vi vet att han har otroligt mycket i sig. Väldigt mycket kvalitet. Och det känns som att han inte alls får ut den som anfallare. Och nu får han alltså spela på inne mittfältet och förmodligen då i en offensiv roll på mittfältet. Han har Johan Mårtensson bredvid sig. Och det betyder att han kommer att komma rättvänd mot mål. Och ja, det ska bli spännande att se vad han kan göra. Och om han får ett lyft, om han kommer igång på allvar nu i Allsvenskan som alla HIF-are hoppas på. Och så Jordan Larsson då, han väntar ju på sitt första allsvenska mål. Kanske kommer det mot GIF Sundsvall nu. Henrik Larsson tar in Jordan och det betyder att han får en väldigt löpstark anfallare med sig. Och så Emma Boateng då på vänsterkant. Ja, han är ju väldigt snabb. Och det blir ju också intressant att se vad han kan göra från start här. Laguppställningen var det. På bänken kan jag säga då att Matt Pistrovski finns ju. Målvakten såklart. Och så har backen Kalle Johansson. Darjan Bojanic mittfältaren finns där. Anton Kinander, anfallaren, Peter Larsson, backen, Jesper Björkman, backen och Gustav Jarl, också försvarare, finns med där på bänken. Så det är vad Henrik Larsson har att bolla med. Rent resultatmässigt så ser det ut så här att GIF Sundsvall finns på en 10:e plats i tabellen. Oj, oj, oj. Ja, det, ni inte ser vad som händer bakom här. Det är att en buss ska in och en människa står i vägen. Så det, ja, det är en rätt udda händelse. Jag önskar att ni kunde se det. Det är svårt att hålla sig för skratt här just nu själv. Man ser vad som händer i ögonvrån. Nåväl, det jag sa det var så att GIF Sundsvall ligger på 10:e plats med 7 poäng. Man har 2 segrar och har alltså 7 poäng. Man har 8-10 målskillnad. Man har gjort 8 mål framåt. Man har släppt in ganska många mål bakåt. Men då ska man veta att MFF gjorde ju 4 mål i första matchen mot GIF Sundsvall. Så att de har tajtat till sig något där i försvaret i alla fall. Sundsvall har mött då förutom Malmö-premiären också vunnit borta mot Åtvidaberg. Man har spelat oavgjort hemma mot Häcken. Slaget Örebro borta. Och senast förlust hemma mot Djurgården. Vi hörde Anton Wede säga nu att nu blir det ett gräslag de möter. Och det får spela alltså på gräs första gången. Och det blir en nöt för GIF Sundsvall att knäcka det. HIF då som sagt har ju spelat 2 oavgjorda. Kalmar och Falkenberg vunnit mot Halmstad och mot Norrköping. Och så förlust senast mot IFK Göteborg. Man ligger 7:a på 8 poäng. 1 poäng mer alltså än GIF Sundsvall. Ett frågetecken är hur mycket folk kommer det? Eller hur lite folk blir det en sån här kväll? Vem vet? Vi vet om ett par timmar. Om ett par timmar när matchen är över, då återkommer vi såklart med tränarkommentarer från presskonferensen och så fortsätter vi med att höra vad spelarna upplevde och tänkte och kände under matchen. Och jag hoppas att ni är med oss då igen på hd.se alltså efter matchen. Tack för uppmärksamheten nu.